allihopa, jag vet att ni alla är sjukt taggade på att höra om någonting som inte är coronarelaterat, så vi ska prata om sexhandel. Det här är såklart ett sjukt kontroversiellt ämne. Jag har inte berättat så mycket om mitt privatliv på den här kanalen för att det inte är det den är till för. Alltså jag skapade den här för att representera en förening som jag företräder och jag har inga planer på att den ska handla särskilt mycket om mig själv. Den är till för att underlätta för människor som har genomlidit någon form av övergrepp. Och anledningen till att jag pratar om det här med er är att jag hoppas att mina erfarenheter kommer att hjälpa någon som har varit i samma situation. Så mina avsikter är detsamma nu som för alla andra videor som jag gör här. Om vi ska sätta det här i ett sammanhang så har jag varit sexuellt traumatiserad sedan jag var barn. Och precis som alla andra som har den typen av trauma så kan jag inte säga att jag riktigt har bearbetat det ännu. Och det var antagligen därför som det gick för mig med det. Och sen när jag var i 20-årsåldern så var det mer aktuellt för mig än någonsin eftersom jag var i en väldigt intensiv relation. Den här relationen var inte alltid genom destruktiv, alltså det fanns väldigt många aspekter av den som var väldigt bra och som verkligen hjälpte mig och så. Det största problemet för oss var egentligen att både hon och jag hade konstant dåligt med pengar. Hon gick på SOS och jag gjorde en massa så här depressionsshopping hela tiden. Plus att jag gav en massa pengar till henne så att hon inte skulle bli hemlös. Så något år när det var januari, ni vet pankaste månaden, så sa hon: kolla, jag har hittat en sida där man kan snacka med en massa äckliga jävla as och få betalt för det. Och plötsligt, boom, jag var en camgirl. Jag vill vara jävligt tydlig med en grej. Jag träffade aldrig någon av de här snubbarna. Alltså jag var inte prostituerad utan jag hade chattsessioner med snubbar som ville bli förnedrade och vissa ville köpa ett par av mina använda trosor, alltså sådana där relativt harmlösa grejer. Det som var riktigt roligt med den här perioden var att den här tjejen som jag försökte hjälpa genom att göra det här och dessutom visade mig sidan där jag gjorde slut med mig efter att jag gjorde det för att hon tyckte att det var så fel. Sen var det här mer eller mindre närvarande i mitt liv under några månaders tid. Och sen har jag haft några återfall, alltså sen jag slutade med det. Det som verkligen fick mig att vakna till var när jag hade ett återfall för några månader sedan när jag hade blivit tillsammans med min nuvarande tjej. Jag kan inte riktigt säga vad som var annorlunda den här gången, för det är inte som att hon har varit den första som har sagt att det här inte var bra för mig. Men precis när jag hade gjort alla de här vanliga förberedelserna, alltså stay-upsen var på och webbkameran var igång, och så fick jag bara en liten sån här blixt längst bak i hjärnan som sa att vad fan håller du på med? Det här är ju helt sjukt. Jag ska vara helt ärlig, ingenting jag gjorde innan dess, alltså inga pengar som jag fick överförda för bara några timmars arbete kändes lika bra som att lägga av. Alltså när jag hade duschat av mig allt bisarrt jävla smink och jag hade raderat min kick och messat min tjej att jag tänker aldrig göra det här igen i hela mitt liv. Det kändes bättre än precis allting som jag hade gjort innan dess. Sen så sökte jag hjälp. Den här hjälpen får jag fortfarande. Jag pratar med en tjej på något som heter Mika-mottagningen i Stockholm. De är helt fantastiska. De finns både i Stockholm, Göteborg och Malmö och de är helt jävla underbara. Och jag lämnar deras kontaktuppgifter i beskrivningen. Jag gör inte den här videon för att säga åh, sexarbete är hemskt, det förstörde mitt liv och om du börjar med det så kommer du att dö. Alltså att kamma för mig var ingen jättegrej. De flesta killar som jag pratade med var ändå relativt respektfulla. Men jag ska säga det här, de som inte var respektfulla, och det var ändå en handfull sådana under den här rätt korta perioden som jag gjorde det här, de skrämde verkligen skiten ur mig. Det var en kille som jag snackade med, jag satt liksom och ålade mig framför min mobil. Och han försökte övertyga mig om att han kände igen mig och att vi hade träffats förut och att han skulle sprida ut vad jag höll på med. Jag var inte särskilt rädd för att bli avslöjad, men jag var väldigt rädd för att det här uppenbarligen var en kille som tände på att skrämma upp sårbara tjejer. Alltså det var kicken för honom, inte att jag var lättklädd, och det skrämde mig verkligen.
Han var också det absolut värsta caset av mansplaining jag någonsin har stött på, eftersom han inte bara antog att jag var gravid utan också vägrade att backa från det påståendet när jag sa att jag inte var det, eftersom det, citat, syntes på magen och brösten. Jag vill såklart inte att han ska bli besviken, eftersom han uppenbarligen ville att jag skulle vara gravid, men ditt jävla äckel, om du ser det här, jag har bara stora bröst, jag är ledsen. Det är en sak till jag vill att alla ska veta om sexarbete, och det är att alla de sakerna som de säljer in som lätta pengar, de är aldrig lätta pengar. Jag vet att typ alla har funderat på sådana där basic grejer som att så här, sälja sina trosor och sånt, för trosor använder man ju ändå. Problemet är att det är hundratals tjejer som tänker exakt likadant, så om man ska märkas bland alla de tjejerna så kan man inte bara sälja sånt som man ändå har haft på sig. Man måste göra någonting mer. Man måste typ spela in en video där man pullar sig själv i dem eller pissa i dem eller något lika jävla äckligt. Lätta pengar är aldrig lätta pengar. Om man ska tjäna något på det så är de plötsligt väldigt svåra pengar. En till grej jag vill att ni ska veta om ni funderar på det här, det ligger antagligen någon form av självskadebeteende bakom. Alltså jag kammade i några månader, max. Men på de månaderna deletades i princip allt jobb jag redan hade lagt ner på att komma över det trauma jag utsattes för som barn. Alltså hela framgångsmätaren bara... Helt ärligt, det är klart att jag visste att för någon som redan hade problem med sin sexualitet så var det här en mycket större grej än att bara tjäna lite snabba cash till sig själv och sin flickvän. Jag visste det, och om du funderar på att göra något sånt här så vet du antagligen också det. Och visst, det kanske går superbra för dig. Du kanske bara kan sätta på webbkameran och fejkstöna lite framför något jävla pervo och sen bara sminka av dig och lägga dig. Men kanske så kommer du inte kunna det. Och kanske kommer du känna det här pervots ögon på dig varje gång du har sex. Och kanske börjar du äcklas av din egen sexualitet. Och kanske kommer det här få dig att må så dåligt att det inte känns som ett särskilt stort steg att träffa de här killarna IRL längre fram. Och där snackar vi arbete som är farligt på riktigt. En organisation som heter Talia har skrivit på sin hemsida att bland de som de träffar och försöker hjälpa ur prostitution så är det väldigt tydligt att de som frivilligt ger sig in i prostitution så är det väldigt många som har blivit sexuellt utsatta när de var unga. Just för att vid det laget känns det inte som en särskilt stor grej att göra en sån sak för att sex redan används för att skada dem. Så då kan man lika gärna skada sig själv så man har någon form av valfrihet. Att prata med den här tjejen på Mika-mottagningen fick mig att fatta att det jag gjorde i sig inte var så farligt. Alltså att jag sitter och låtsas vara superimpad av en ganska undermålig kuk är inte farligt i sig. Det som gör det farligt är att det sitter fast en människa vid den här kuken. Och den här människan är fullt beredd att utnyttja mig och vara ett svin gentemot mig så länge han får det här utbytet. Det är en till poäng jag har. Alltså de här männen, de är rätt normala. Alltså ofta har de fru, ofta vill de inte något särskilt kinky. De är ganska basic. De är också beredda att utnyttja mig för att få den här lilla kicken. Det är inte som att de skulle säga, vet du vad, du får de här 500 bara för att du är en sån jävla härlig tjej. Det har varit så hyvens att sitta här och prata om mina semesterminnen med dig, så du behöver inte klara dig någonting. Jag har aldrig använt ordet hyvens i mitt liv förrän nu. Tjejen som jag pratade med på Mika-mottagningen ritade den här bilden till mig. Och hon visade att det jag gör för att skada mig själv, det är den här lilla cirkeln här. Det hade jag kunnat göra utan några torskar. Alltså jag hade kunnat skada mig själv på ett sätt som inte innefattade någon annan alls. Men eftersom den här jävla killen, den cirkeln här borta, han vill se på när jag skadar mig själv. Och då blir det plötsligt en bransch av det. Alltså det är bokstavligen som att han betalar 500 spänn för att se på när jag sitter och skär mig. Och eftersom det är så är det inte heller mitt fel att jag gjorde det. Mitt tips till alla som funderar på att ge sig in i sexhandel på något sätt. Alltså innan du gör det, prata med en stödperson från någon av de här organisationerna. Alltså de kommer inte döma dig och de vet tillräckligt mycket om de här situationerna för att kunna svara på alla frågor som du har. Och visst, när du har pratat med dem så kanske du ändå vill prova på att camma eller något liknande. Och jag kan inte hindra dig från det, men då har du i alla fall fått en bild av hur det kommer att funka.
Både från mig som har hållit på med det och från de här organisationerna som har sett hur det kan gå när det verkligen går åt helvete. Och bara fråga dem, alltså tycker du att jag ska göra det här? Det behöver inte vara en stor grej och de pratar gärna med dig. Och det gör jag också. Ta hand om er. Hej då!